Petronella från Blekinge. Hur är det i Skåne idag? Det är fantastiskt trevligt. Och här är mycket trevliga människor att prata med, hoppas jag. Oh ja, och väldigt många. Många glada och trevliga. Till vår monter på Milamässan 2014 så välkomnar vi Kristina Yngve, Centerpartiets kandidat till Europaparlamentet i valet den 25 maj. Hon kommer hit klockan 14.00 och ska prata med människor på mässan.